vinkeln suger ju drase. Fått panik. Fick ju igga att jag omatchade kläder på mig och mjukisbyxor. Men jag trodde inte ni skulle se min underdel. Så jag bara tog på mig någonting jävligt cozy. Tja mina vänner och ovänner! Idag hade jag tänkt göra en liten video i min bil. För att jag har ju fått körkort. Ifall ni följer med på Instagram och Snapchat så vet ni det. Jag har inte berättat det på YouTube. För att jag har varit på intensivkurs. Det är därför jag inte lagt upp någonting som ni vet. I alla fall, jag har körkort, jag kan köra bil. Och jag tänkte bara, fy fan vad nice att göra en video när jag bara kör bil. Jag tror det kan bli skitnice faktiskt och så här kul att se på kanske. Vi får ju se, jag har kanske ingenting att babbla om. Men jag vill inte babbla om för mycket onödigt heller. För det har jag gjort i mina typ två senaste videos. Och det blir lite för mycket. Men det är säkert andra som har gjort detta innan. Men vad fan, då får ni väl säga att jag hamnar om. Men jag har inte sett någonting, men skitsamma. Nu kör vi, bälte på! Nej men jag vet inte riktigt vad fan jag ska. Jag kommer ju köra vilse för jag vet ju fan inte var man kör någonstans. Kommer se ut som jag fucking snackar med mig själv. Just det, fan jag måste berätta. Jag har gjort den andra säsongen av min SVT-serie Tova testar vuxenlivet. För er som inte vet, jag har bara berättat det på Snapchat och Instagram. Men för er som inte vet så har jag gjort en andra säsong. Det var det jag spelade in i Stockholm. Som jag inte fick säga. Oj, farthinder. Alltså över farthinder, jag sökte aldrig ner. Jag bara, fuck. Jag har gjort det i alla fall, så det finns på svtplay.se. För er som undrar så har jag gjort övningskörningsvideos. Men det kommer inte komma ut förrän alltså om typ några veckor. För att jag har ett kontrakt med SVT. Så jag kan inte lägga ut dem förrän det kontraktet är, vad heter det? När det har gått ut. Så oj, nu kör jag helt snett, bara efter att kolla på er. Fan. Jag är ny på det här med körkort, okej, okay? Ni kan inte, ni får inte döma mig. Så det kommer komma övningskörningsvideos. Det blir lite konstigt att det kommer så efter att nu jag har fått körkort och allt. Men det var ni som ville säga det och jag har filmat det. Så att jag tror det blir två stycken eller tre. Jag vill inte snacka för mycket om det här med körkortet. För jag har snackat om det typ varje dag i en jävla månad nu. Men alltså det är så jävla stort för mig, alltså på riktigt. Jag är så jävla chockad att jag klarar det. I och med min ADHD och sånt där. Och jag har ju fetast jävla depressionen. Så att jag fattar inte att jag orkar ta tag i det, men man kan bara om man vill. Jättemånga som har skrivit till mig om tips och sånt där angående teoriprovet och uppkörningen och sånt. Jag kan ge lite tips i och med att det är så jävla många som skriver, så kan ni gärna ta upp det i den här videon. Eftersom att jag klarade på första försöket on my birthday, vilket är så jävla coolt att jag bara klarade på min födelsedag, kan jag ju säga vad jag gjorde. Jag säger inte att jag är något jävla proffs, men det jag gjorde i alla fall för att plugga. För jag har väldigt svårt för att plugga och ta in grejer på grund av min ADHD. Jag har liksom inte ens gått i skolan. Alltså tekniskt sett har jag bara gått upp till sjuan, sen så skolkar jag hela jävla tiden. Jag vet inte riktigt hur man pluggar. Jag har inte varit så jävla bra på det. Jag kan inte koncentrera mig. Jag får inte in information. Jag kan läsa det typ 100 gånger, men jag får liksom inte in alltså informationen. Och därför var jag väldigt orolig över det här med körkortet. För jag tänker okej, men jag kommer ju kugga direkt. Alltså det är klart som fan gör det liksom. Det är lite svårt att veta hur fan man ska komma igång och var fan man ska plugga någonstans. Jag gick på en intensivkurs i Eskilstuna på trafikskolan Krekola. Jag tycker den trafikskolan är skitbra. Alltså verkligen, jag hade inte klarat det om det inte vore för dem liksom. För de stöttade mig i allting och hjälpte mig hela tiden med körkort och allting. Jag fick teori och allting. När jag, vad heter det, vad fan kallar man det? När jag typ signade upp mig, eller vad fan man kallar det, på den där skolan, så fick jag med ett sånt här program som heter Elevcentralen. Och det är då en hemsida, det finns en app också. Och där så finns det filmer, det finns intervjuer, det finns texter, alltså övningar, frågor, testfrågor och allting. Jag läste texterna, jag kollade filmerna. För att det är lite svårt för mig att läsa texter, så det var skitbra att det var filmer och sånt. Så jag lärde mig fett mycket av det. Jag gjorde alla de där typ, vad fan ska man kalla det, momenten på den sidan på en månad. Jag började plugga i mars och då gjorde jag allt det där. Och sen i början av april, då läste jag igenom hela teori, vad heter det? Oj, det är fan 70 här, vad fan gör jag? Början av april så läste jag igenom hela boken och antecknade typ varenda viktig sak liksom. För att jag verkligen varit en jävla pluggis. Men jag gav mig fan på att jag fucking skulle klara liksom. Jag tänkte fan inte ge upp, så jag bara lika bra plugga för mycket, skitsamma. Så gjorde jag det till den 21 april då jag skulle köra upp. Så jag började, alltså med hela körkortet, jag började i början av mars. Och blev klar den 21 april. Så det tog mig typ 2 månader. Och det är liksom, det är klart man kan lägga ner 2 månader på fixat körkort liksom. Bara man ger sig fan på att man klarar det, så kommer man klara det. 2 månader är inte så lång tid liksom egentligen. Det hade kunnat ta längre tid om jag failade eller om jag slarvade eller sådär. Så ni som undrar hur jag pluggar, det var på elevcentralen och sen var det boken. Det funkar jättebra för mig. Det har ju varit skitjobbigt, jag har börjat gråta på grund av teorin för att jag fått panik. Jävlar, hora. Fan, jag tror att du sönder min bil. Vet du vad jag gjorde för att jag köpte ju den här bilen för att jag är helt jävla dum i huvudet. Fucking kör med handbromsen i så det börjar lukta så jävla mycket bränt. Och det börjar lysa en sån här lampa liksom på instrumentbrädan. Nej, vad heter det? Instrumentpanelen, skitsamma. Och jag bara liksom, jag vet ju vad den lampan betyder. Men i panikens hjärta så kom jag inte på det. Så jag fick ju värsta paniken bara, okej, men nu dör jag. För det börjar lukta bränt som fan liksom. Och jag vet om att när man kör så ska det inte komma upp någonting på instrumentbrädan. Så det är därför jag också blir så jävla rädd. Men jag löste det, jag kom på att det var handbromsen. Jag köpte den här bilen typ i förrgår.
för att, alltså jag bara vaknade upp en lördag och hör bara, fy fan vad galen jag är. Jag bara känner mig så jävla galen, jag bara, vad fan ska jag göra, jag är så jävla galen. Och jag har ju funderat på att köpa en bil för att, alltså, jag kommer glömma hur man kör om jag inte har en bil. Och min mamma har inte bil, alltså ingen i min familj har bil, jag är den första med körkort liksom. Så jag bara, nej, alltså jag måste köpa en bil, jag skiter i den, behöver inte vara snygg. För min drömbil, den är ju Audi eller BMW. Det är liksom världens snyggaste jävla bil, den är så jävla sexy så att jag liksom blir typ kåt. Ja, förlåt, du kanske släppa fram mig. Alltså jag har ingen aning om regler, så det är helt sjukt. Jag kan inte trafik heller, jag fattar inte hur fan jag får ett körkort. Nej men så att jag bara liksom, jag tog med min morfar. Vi åkte till en liksom bilskitsak. Och jag bara liksom kollade lite bilar och sånt där. Och jag kände bara, okej, jag ska ha en billig. Eller billig och billig, var inte så jävla billig. Nej men en liten smidig bil liksom, bara för att börja med. För att jag tror fan inte att jag ska börja med en skitsnygg jävla liksom Audi eller BMW. För jag kommer ju krocka in i någonting liksom, alltså det är ju bara så, jag kör ju inte perfekt bara för att jag fått ett körkort liksom. Så att det är lika bra att jag börjar med en sån här bil. Och grejen är, den är inte dålig, alltså den är jättefin, alltså den är fin inuti, den funkar bra, allting. Men jag är lite rädd att den ska bli vandaliserad, för som sagt, jag betalar faktiskt en jävla massa pengar för den och jag vill inte att någon förstör den, alltså. Även om jag typ hatar den för den är så jävla ful. Eller jag hatar inte den, det är ju lite att jag inte så jävla aggressiv, vad fan. Men alltså den är inte snygg, det är inte min drömbil. Jag vill ju ha liksom en Audi eller BMW. Och jag kommer fixa det liksom, nu vill jag bara komma in i körandet. Sen kommer jag köpa liksom en sån bil för att det kommer jag fan göra, jag skiter i. Fan snackar vi om teoriprovet. Jag avslutar inte mina tips. Oj fuck. Nej, jag älskar den låten, jag måste ha på den. Jag tror det är den låten jag gillar i alla fall, jag är inte säker. Det blir osäker. Jag vet inte, det är denna. See your eye for camera reflection. You so much in your final fashion. I'm not your homie, not your homie, I'm not it. I alla fall, mina tips för teorin. Läs frågorna ordentligt. Alltså kolla, jag ska säga ärligt till er. Teoriprovet, det var inte svårt. Alltså verkligen inte, det låter som att jag bara, det är så jävla lätt för mig för jag är så bäst. Nej, alltså, men har du pluggat så bra som jag gjorde? Jag måste ge mig den credden, okej? Okay? Är det inte svårt? Alltså det är verkligen inte svårt, för att alltså, då kan du ju det. Alltså då har du ju läst den jävla boken, du kan liksom reglerna, allting. Okej, reglerna var ju inte så jävla bra på, men skitsamma. Som att du läst och pluggat så blir det ju inte svårt. Det blir liksom vad man gör det till, alltså. Pluggar man inte så kommer du liksom typ inte klara det. Men hallå, det är den här låten! Oh my god! Oh my god, vad länge sen! Oh baba, oh baba! Som jag sa, läs frågorna ordentligt. Läs alla alternativ ordentligt. För du kan se ett alternativ och bara, men det är klart det är den. Och sen hinner du inte läsa igenom andra. Men egentligen så finns det kanske ett bättre alternativ. Då tar du uteslutningsmetoden. Du liksom kollar igenom alla alternativen. Kolla på bilen, kolla på frågan. Om de är så här, vad fan gör du i den här korsningen? Då sätter du dig in i situationen bara, vad fan gör jag i den här korsningen liksom? Nej, men om det är en bil, typ såhär, en bil kommer från höger. Och du ser på vägen att det är huvudled. Och står så här bara, ska du lämna företräde åt den bilen till höger? Då är det nej, för att du är på huvudet, det är den som ska väja åt dig. Men så man sätter sig in och verkligen kolla bilen noga så att du inte missar några skyltar. Ta det lugnt, alltså grejen är, jag tog det för lugnt, alltså för att de på trafikskolan sa till mig, ta det lugnt liksom. Antingen så stressar jag skitmycket, eller så tar jag det skitlugnt. Det finns inget mitt emellan för mig liksom. Jävlar, jag är skithög musik, jag är dum i huvudet. Jag kan inte snacka när jag har så hög musik. Förlåt, så kommer jag ju fan för copyright. Alltså jag vet inte vad fan jag är på väg. Alltså alla prov är olika, så jag kan inte säga vad man får för frågor liksom. Men om du till exempel fastnar på en fråga som du tänker, ja för fan är det svårt. Till exempel om laster, typ såhär stoppsträck och sånt, som man måste räkna ut liksom. Så markera frågan, gå vidare och lämna den till sist. För att du ska inte hänga upp dig på en fråga skitlänge. Då är det bättre att du markerar den och lämnar den till sist. Jag hade typ 10 minuter kvar och jag var på fråga 60. Och jag hade markerat så jävla mycket frågor. Så jag fick panik och bara, så jag kommer fan inte hinna liksom. För jag hade tagit det för lugnt, för att jag ville verkligen läsa igenom alla frågor. Så att jag liksom inte slarvar på någon fråga som jag egentligen liksom kan. Bara för att jag liksom läser, alltså helt stressigt. Men i alla fall, alltså jag höll på till det var 0 minuter kvar, för jag fick stress. Alltså jag hann inte svara på alla frågor, alltså förstår ni. Jag vet inte hur många frågor jag hann svara på, men jag hann inte svara på alla frågor. Jag fick 53 poäng. Alltså fy fan, alltså först jag gick in med värsta inställningen, jag bara, åh fy fan, jag kommer klara det allting. Så jag tänkte, jag går in i en roll, för jag är egentligen inte positiv och jag är världens osäkraste människa. Så jag bara, om jag går in i en roll och leker, är jag ju typ i havet eller vad fan, vad har jag kört? I alla fall, jag sa bara, om jag går in i en roll, liksom leker positiv, det kommer gå bra. Tova har självförtroende idag, du behöver bara ha självförtroende idag, men... Ja men nu är jag ju helt ute och cyklar. Nej, jag kör bil. Jag måste vända här, för jag har ju kört helt hela fem. Ja men nu körde jag ju fan för... Nu körde jag förbi vändplatsen, vad fan. What the fuck, jag är fucking vid en hamn. Alltså jag vägrar ha en buss bakom mig. Nu svänger jag in här, jag skiter i. Ja men nu kunde... Ja, jag kan inte svänga in här egentligen. Nej. Okej, jag klarar mig. Alltså jag vägrar verkligen ha en buss bakom mig, jag pallar inte. Jag trodde bara för att köra här. Oj. Jag var i alla fall helt säker på att jag skulle misslyckas. Att jag blev så jävla nervös när jag skulle klicka på knappen. Jag bara, okej, fan jag misslyckas, jag skitsamma liksom. Och så bara snurrar fucking 53, jag bara yes! Jag var yes, jag fucking klarade! Men jag blev så jävla lycklig för att jag klarade provet, det var det. Jag tänkte, okej, men det kommer jag misslyckas på bara för att
Varför det kan inte sånt här, vad fan. Men på eftermiddagen så var det dags för uppkörningen då. Jag hade börjat för samma dag. Alltså jag var ju såhär, jag hade positivt tänkande i och med att jag hade klarat teoriprovet. Men jag var ändå såhär, alltså jag vägrar, alltså jag kan inte snubbla på mållinjen. Alltså fy fan om jag bara liksom failar nu på grund av att jag vet inte varför. Jag hade en sån här uppvärmning innan uppkörningen. Typ såhär för jag skulle såhär värma upp mig liksom och köra sådär. För att man är alltid lite nojig liksom. Så att man bara såhär, jag försöker komma in i det liksom. Gick så jävla åt helvete, alltså fy fan. Alltså jag började gråta, för jag får ju alltid mental jävla fucking breakdown. Så jag började gråta som fan. Och bara, alltså jag kommer inte klara uppkörningen om jag failar nu. Hur fan ska jag klara dem liksom 10 minuter? Alltså jag bara, och fick vänster panicken och min källa, han bara stötte mig och allting. Så kom jag dit till Trafikverket. Och du vet, jag ser hur andra liksom har klarat uppkörningen och sånt. Jag bara, okej, det kommer ju inte vara jag, för att jag är tyvärr liksom, jag suger upp allt. Och sen så kommer då han jag ska köra upp med, för det är ju en random jävla människa liksom. Och då är det en gubbe såklart. Och jag har ju hört så jävla mycket om liksom Trafikverket och hur mycket de kuggar en för typ minsta lilla och sånt. Okej. Och så han såg verkligen glad ut, alltså jag måste säga det här. Så han såg inte glad ut, han såg jättearg ut liksom. När jag hälsade på honom, han var inte så jävla glad. Jag bara, kan väl nu komma han kugga mig bara för att liksom, det är fan skitsamma liksom vad jag gör. Alltså han kommer att kugga mig. Han började spörregna och jag har aldrig kört ett typ regn, alltså inte spörregn. Så jag bara, vad fan. Och vet, men jag slapp göra såhär, man ska ju alltid göra en säkerhetskontroll. Så jag slapp göra säkerhetskontrollen ute. Typ såhär öppna motorhuven och sånt, för det är man lite nervös av. Det är sånt här, jag har läst om det liksom. Men det är så här, skulle någonting hända, att någon olja är slut, då ringer jag någon annan som kan hjälpa mig. För att jag pallar inte, jag tänker inte sätta mina fingrar på sånt där, det går ju bara sönder för fan. Alltså det enda säkerhetskontrollen han bara med gör, han bara, men kolla vindrutetorkarna och tutarna. Jag bara, okej. Men i och med att jag inte har satt igång vindrutetorkarna, jag bara, ja men det funkar. Så jag bara stod där med en jävla spaken liksom, ja men det funkar absolut, bara tro i den som fan. Så det hände lite så här, det var ganska hackigt när jag körde. Och det blev inga stora misstag. Men alltså uppkörningen det gick bra, jag var skitnervös. För att det blev lite, alltså min körning var ganska hackig för att jag var så jävla nervös. Och jag stressade lite med att ta upp kopplingen och sånt där. Så det blev lite hackigt, så jag bara, okej, han tycker nog inte den här bilturen är så jävla skön liksom. Han kommer ju bli åksjuk, det är inte så bra om jag gör han åksjuk. Det var inte världens så här skönaste körsätt, men det var trafiksäkert. Det är det som är det viktigaste. Det gick jättebra, jag fick göra någon parkering och sånt där. Drive. Alltså jag vill köra drive, men jag vågar inte. Jag gjorde ju någon typ av lite misstag, för att jag kom till en, vet du, korsning. Och så var det en bil framför mig. Eller två bilar framför mig och en på höger sida. Och jag har, alltså jag har ju varit i korsningar, jag vet reglerna och allting. Men jag har, när jag har kört så har jag aldrig varit med om att det är så många bilar i en korsning. Så därför så fick jag lite panik, bara, men vem fan ska köra först liksom, det är klart man nojar sig lite. Stundens hetta så visste jag typ inte. Så att när jag blev osäker, då stannar jag istället och väntar liksom. Och då sa han så här, bara, alltså egentligen så hade du hunnit köra. Detta påverkar inte ditt prov, men jag bara säger att egentligen du hade hunnit köra. För att nu står ju de där framme och undrar vad fan du håller på med liksom. För att jag ska lämna företräde åt den åt höger och de ska inte krossa min väg. Eller jag menar, de har företräde i och med att de krossar min väg. Så ska man. Hörde åt honom så här, ja jag hade säkert hunnit, men jag var lite osäker, så att därför stannade jag istället och kollade läget. Och han bara, ja men det är lugnt, jag ville bara höra hur du tänkte. Så att det är bra att berätta så här under uppkörningen hur man tänker. Ifall man känner så här, åh nej jag skulle inte gjort sådär. Så säg det högt istället för att sitta där och bara, okej nu är allt kört liksom. Alltså så att du inte sitter och liksom hänger upp det på ett misstag. Viktigast är att du lär dig av dina misstag. Så att om du skulle till exempel missa att kolla noga när du kör över så här en såhär tågräls eller vad fan det heter, för man ska kolla noga då. Så säg det, ja nu kollade jag kanske inte riktigt så noga. Sen så kanske ni kör till stället där du får en ny chans liksom, utan att du vet om det. Men liksom du får liksom lära dig av dina misstag. Så det, alltså det är inte så att de kuggar dig för minsta lilla. Alltså liksom, jag fick motorstopp typ 3 gånger. Alltså jag var lite nojig att skulle få, att jag skulle bli kuggad för att få motorstopp och sånt. Men det kan ju hända vem som helst liksom. Man gör misstag, allting, men häng inte upp på det. Alltså det är liksom, jag är såhär, jag är ledsen här, jag trycker ner mig själv direkt när något händer. Och jag blir liksom skitnojig. Alltså det händer en sån här liten sak, det blir så här stort för mig. Och jag kan inte komma över det liksom. Speciellt inte när jag kör, då är det såhär, okej nu är jag sämst på att köra. Alltså jag drar den för, slutsatsen direkt liksom, bara något händer. Så gör inte det, alltså. Du kan säga vad du tänker högt, så de ändå vet liksom att du vet egentligen hur man ska göra. Alltså ifall du råkar göra fel någon gång, bara berätta för dem att du egentligen vet liksom. Så att berätta liksom hur du tänker, ni förstår vad jag menar, okej? Inte så att de letar efter anledningar till att kugga dig, utan de letar efter anledningar till att du ska få körkortet. Så tänk på det också. Och det viktigaste av allt, alltså allt är viktigt i trafiken, men alltså kolla jävligt noga. Alltså kolla i speglar, kolla där, speciellt döda vinkeln, för de kollar så jävla noga om du kollar döda vinkeln. Och överdriv rörelserna, för att du kanske tänker såhär, om jag kollar döda vinkeln och allting.
Men de ser inte det liksom, om du verkligen gör det. Så att överdriv verkligen, du får liksom, alltså så, du får ju ändra liksom dina rörelser grovt typ. Och liksom ta det lugnt, stressant. Alltså jag har ju en tendens att stressa upp mig när jag får motorstopp. Speciellt när jag får motorstopp mitt i en lutning. Säg att om du ska över en gata liksom och du får inte köra direkt för du är liksom vägningsprickad och sånt där. Och det är en lutning och liksom det är en bil bakom. Och du vet, du bara känner hur du rullar bak och du hittar inte dragläget och allting. Det får jag panik när det händer mig. Och det händer också på uppkörningen. Men det viktigaste är att du ser lugn ut när du kör. Du kan panika så jävla mycket du vill inuti, okej? Okay? Stressa inte upp dig själv. Visa att du liksom är lugn. Du stressar inte upp dig själv. Du liksom... Men du kör på ett bra sätt. För när man stressar upp sig själv blir det 100 gånger värre. Alltså verkligen, det blir verkligen så mycket värre då. För då tänker du bara på att okej, okay, jag stressar upp mig själv. Och då hinner du liksom inte fixa problemet. Så är det för mig i alla fall. Visa att du är lugn. Du kan ha panik inom dig. Men se lugn ut. Avslappnad. Kör bara liksom inte förbi en stoppskylt. Kör inte vid rött ljus. Alltså så här. Följ reglerna, kör trafiksäkerhet. Trafiksäkerhet. Säger inte jag att jag är ett proffs och sånt där, men jag kommer med mina tips och sånt där och vad som funkar för mig. Och du vet inte, jag sitter här och bara, jag är bäst på att köra, ingen är bättre än mig och bla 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 sånt skit. För att det tycker jag absolut inte. Jag kör faktiskt jävligt dåligt, om jag ska vara helt ärlig. Skoj, jag kör skit på, vad fan, hur tror ni att jag fick körkort? Har jag tips som har funkat för mig och som kan hjälpa någon annan, om ni till exempel kör upp eller skriver upp alltså snart, det är klart jag kan dela med mig av dem. Alltså jag vill jättegärna hjälpa folk köra liksom. Skiter om det här blir en tråkig video. Bara jag hjälper en person så den kan förklara uppkörningen eller skrivprovet eller någonting. Tack vare mina tips så blir jag glad liksom. Och det är den! Ja, det är mina tips. Jag hoppas det hjälpte någon i alla fall. Och det är bara att skriva som sagt om det är någonting ni undrar över. Och ja, jag svarar ju så många jag kan varje dag liksom. Jag ser ingen anledning till att igga sina följare liksom. Så att jag försöker ju svara så många jag kan varje dag. Fan vad den bilen bakom mig vill köra om, men han hittar aldrig läget. Vi vet inte om skriva om ni har video där. Nej, men för jag behöver faktiskt video där. Alltså jag har några stycken, men jag gillar när ni kommer med idéer också. Så jag vet att ni vill se. För jag blir fan osäker om ni verkligen vill se det liksom, jag vill. Så att ja. Så jävlar, det är helt sinnessjukt vad folk utnyttjar ens fort man fått körkort. Jag bara, så kan du köra mig bla bla bla. Man bara, så du har aldrig snackat med mig innan. Vem fan är du liksom? Varsågod, DSG. Jag känner mig så jävla snäll när jag låter folk gå över gatan. För det är fan aldrig någon som låter mig gå över gatan. Så det är helt fucking sinnessjukt vad folk snäar mig bara för att jag ser så jävla liten ut i den här bilen. Men massa folk tror på riktigt att jag är typ 14 och har fått körkort. Alltså jag blir skitirriterad. Alltså det är fan. Men massa, nu blir jag butthurt. Alltså de fucking bitchblickar sönder mig bara för att jag liksom så ser så jävla liten ut. Kan jag få köra snart? Nej, jag hade hunnit, men nu sket jag det. Så är det såklart någon bakom mig som stressar sönder mig. Så jag får panik, jag hatar när man är bakom mig. Och så kommer någon där och så kommer, jag kunde ha åkt, men jag är dum i huvudet. Och nu sitter jag bakom mig och tänker, fy fan vad dum i huvudet du är. Ja, jag vet att jag är fucking dum i huvudet. Men jag har precis fått körkort, har inte du varit ny någon gång? Jo, det har du. Så att sluta fucking hata på mig. Okej, nu kör jag. Efter den här. Så tantjävel, följ fan inte efter mig, gå någon annan fucking stans. Nej, men det är verkligen så här, folk tror typ att jag är olaglig bara för att jag liksom kör. Man bara, så jag har körkort, jag lovar. Alltså min körkortsbild ser så jävla sjuk ut, jag ser så jävla kriminell ut. Jag blev skitnöjd med den första för att fick ta om den flera gånger för det var ingen bakom mig. Åh jävlar, snygg Audi, snälla gift dig med mig. Jag tog om den flera gånger hela tiden för att jag liksom, tills jag blev nöjd för att det var ingen bakom mig, ingenting liksom. Det blev mina ögonfransar, de skuggade här under. Hon bara, du kanske ska ta dem. Jag bara, men då kommer ni inte känna igen mig. När jag väl visar körkortet, okej? Okay? Nästa dag när jag kom dit, hon bara, du får ta en bilen. Jag bara, ursäkta. Så jag blev skitfull, jag ser helt jävla chockerad ut. För det var också efter jag hade klart mitt teoriprov. Så jag bara, what the fuck, jag var helt jävla i chock. Alltså grej, jag insåg ju fan inte att jag hade klarat det. Det var först nu när jag fick körkort som jag verkligen insåg. Okej, okay, jag har fucking körkort. Det var mest det här med körkort jag ville prata om i och med att så många har undrat det. Och ja, så tänkte jag att jag kunde köra lite. Sen så, jag hade velat göra detta som en serie på min kanal liksom. Att jag bara kör och liksom chillar och sånt där skit. För att jag tycker det är nice. Nu denna videon inte var så här skitrolig för att jag har bara snackat om körkortet. Men jag kan ju snacka om andra roliga saker. Sjunga, dansa, vad fan som helst. Och nej, fartkamera! I'm gonna fucking die! Fuck, fuck, fuck! Fan, det här blir mitt första fartkamerafoto. Ska jag vara glad. Tack för idag. Men som sagt, om ni tycker det här verkar vara en skön idé och ni gillar den här videon så kan vi såklart göra detta till en serie typ så här roadtrip till Tova. Nej men alltså vad fan som helst, jag vet inte fan. Vad fan, jag skulle in där. Fuck. Och nu kommer jag ju åka vid huset. Fuck me deep in my pussy. Åh gud, det här fan här jag kör nu. Här jag körde på mörker här häromdagen för jag skulle testa att köra mörkerkörning för det är lite svårare än vanligt liksom, jag har aldrig kört mörker. Alltså jag var så fucking nära på fucking var med i trafik. Oj vad svär, jävlar, ta det lugnt för fan, du behöver inte attackera dina följare. Vi är i den här svängen. Och så jävla skarp fucking sväng, alltså den här är skitskarp, den här jävla fucking svängen. Jag hade helljuset på allting så att jag var inte beredd på att den skulle vara så jävla skarp. Ni trodde att det kom en fucking bil precis då också mot mig.
Och den har också helljuset på och jag har helljuset på. Vi bara bländar varann och jag bara... Och jag körde fullast jävla fast för jag hann inte sakta in. För att jag är helt jävla totalt dum i huvudet. För att jag fattar ju inte att man måste ju ta det fan jävligt lugnt när man kör i mörker. För det är mycket mer risky än vanlig körning liksom. Alltså man tror typ att man är pro bara för man har fått körkort. Man bara, så du är inte så jävla bra som du tror. Nej, men så det kunde gått riktigt illa faktiskt. För att hade jag inte svängt på som fan där... Alltså för att vi var så här nära varandra, alltså jag skojar inte, det var så jävla fucking nära varandra, det var helt jävla sjukt. Det var nära döden upplevelsen, nej men jag trodde faktiskt att jag skulle dö, så jag fick panik. Jag bara så, nej, jag kan inte krocka, jag har haft min körkort i en vecka, jag köpte min bil typ igår, jag kan inte krocka! Oj, han där framme, han i bilen framme, han bara, vad fan gör du? Alltså ärligt, kan folk fucking sluta glo på mig som att jag är 12 och typ bara snott farsans bil eller något. Anyways, nu ska jag hitta en parkeringsplats som är jävligt omöjligt i Kävlinge. Men det är en röd dag så jag förstår hur länge jag vill, tror jag. Men alltså helt ärligt, måste folk stå och synka mig när jag parkerar? Alltså ärligt talat, ha respekt. Någon kollar mig bara, du är nog lite fel ruta. Ja, det kanske jag är, men jag ska ut och kolla sen. Gud vad pinsamt, måste folk kolla mig. Alltså det här är så jävla pinsamt, vi får fram lite till. Men jag har problem med att parkera, bara så behöver man liksom stå och stirra där. Det blir liksom inte bättre av att folk står och stirrar när man parkerar. Det blir liksom 100 gånger sämre. Nu då? Nu har jag kört i typ en timme och jag vill inte slösa min bensin längre för att det är så jävla dyrt med bensin. Nej Tova, du har inte bensin, du har diesel. Fattar ni hur kaos det blir om jag typ råkar lägga in bensin? Ja, det här var allt för den här videon och jag hoppas verkligen ni tyckte om den. Och ni som ska ha teoriprodel eller uppkörning, lycka till. Jag tror på er, tror på er själva, ni klarar det här. Plugga hårt, ta det lugnt, stressa inte, läs igenom allting. Bara ta det lugnt, det kommer gå asbra. Bara kämpa på, okej? Okay? Don't give up. Så, åh, det bästa är när en bra låt kommer på liksom radion och du ska gå ifrån och man bara, nej, jag sitter kvar tills den är slut. Den här är så jävla sorglig. Jag ser för att ni tittade på den här videon, var jätterolig. Och jag ses nästa. Pussar med er, så ska jag gå. Hej då.